Vi befinner oss just nu i Bolidens Kankbergsgruva som är en kombinerad guld- och telluriumgruva som ligger ungefär 4 mil utanför Skellefteå. Och vi befinner oss på drygt 400 meters djup. När det gäller automationsgraden i gruvindustrin rent generellt så kan man säga att man har kommit väldigt långt med mekanisering. Det vill säga att det är väldigt lite manuellt arbete idag. Allt arbete bedrivs sedan 80-talet mer eller mindre med olika typer av maskiner. Den stora förändring som sker nu är egentligen att den automation som vi har sett komma i andra former av industri börjar nu också nå gruvan. Till exempel att vissa maskiner kan jobba självständigt åtminstone under en kortare period. Och det som gör det här möjligt är egentligen att gruvan först nu har blivit uppkopplad. Det vill säga man har trådlösa nätverk och det är det som gör den här nya vågen av digitalisering som man kallar det. Det är det som gör det möjligt. Och här ser vi nu en lastbil passera som är en av de typer av fordon som vi jobbar hårt med att automatisera i framtiden. Bakgrunden är en digitaliseringssatsning som handlar om att digitalisera svensk industri och det svenska näringslivet. Det handlar om att få ökad effektivitet, ökad produktivitet. PIM-projektet är ett av de första projekten i den digitaliseringssatsningen. Det kommer att komma många fler projekt framöver. Den ena är att jag brinner för teknik. Jag tycker det är väldigt roligt med all den senaste fräckaste tekniken. Jag växte upp i en miljö där det fanns väldigt mycket teknik omkring mig. Min pappa hade radio-tv-affär och en stor verkstad. Så att jag har förmodligen sett väldigt mycket teknik redan från att jag kunde krypa. Den andra är att jag tycker det är väldigt roligt att få folk att samarbeta och att kunna vara katalysator för att få samarbeten att fungera inom mina stora drivkrafter. Och de möts ganska så bra i det här projektet, tycker jag. Vad vi gör är ju att vi bygger en mobilinfrastruktur med absolut senaste tillgängliga teknologin som inte finns tillgänglig på marknaden i dagsläget. Och vi kommer att prova ett antal applikationer där vi styr saker och övervakar saker i Kankberggruvan här då. På sikt så möjliggör ju det att man kan ha färre människor i produktionsområdena i gruvan, vilket ju är den mest riskfyllda arbetsplatsen i gruvan. Och därmed så ökar man ju säkerheten genom att kunna ta bort människor just från produktionsområdet. SIX har ju fått förtroendet att leda det här så kallade PIM-projektet då. SIX insats i sammanhanget är ju dels att vi är väldigt duktiga på allt som har med digitalisering att göra, men också att vi kan agera neutral part eftersom det är så många stora företag inblandade i det här. Det är ABB och vi har Ericsson och vi har Volvo Construction Equipment. Vi har Telia Sonera, vi har ett litet företag som heter Wolfit och vi har också Luleå Tekniska Universitet som är med i arbetet. På Ericsson har vi en vision om att 5G är det som kommer realisera digitaliseringen och transformationen av olika industrier. Och för att standarden ska stödja det och för att våra framtida produkter ska stödja den här transformationen så är det ju viktigt att vi förstår de krav som ställs och vilka tillämpningar det är som ställer de kraven och så vidare. Det kan vara allt från små sensorer som mäter temperatur eller som mäter rörelse i berget eller någonting liknande till fjärrstyrning av gruvmaskiner som kräver ett antal olika videoströmmar i olika riktningar och väldigt höga krav på korta svarstider för att man ska kunna styra dem, alltså göra fjärrstyrning. Det är en osäker miljö att befinna sig i och
genom att vi, det kan vara färre människor i produktionsområden, så ökar vi säkerheten. Och det tycker jag personligen är det bästa med det här projektet. När det gäller framtiden så kan man tänka sig en gruva där vi ser mer och mer robotar som utför de farliga arbetsuppgifterna. Men vi kan också se en ny typ av arbetsuppgifter för våra gruvarbetare. Där de jobbar mer med underhåll av de här maskinerna, drift och ledning av dem. Det kan faktiskt bli så att jobbet som gruvarbetare kommer att bli ännu intressantare och innehålla mer olika typer av arbetsmoment.